Tjena tjena och välkommen till mental träning med Daniel/Daso. Jag är certifierad mental coach och beteendevetare. Och när du börjar träna mental träning så är det ju för att bli mer mentalt stark så att du kan, så att säga, be your real self. När man tränar mental träning så gör man det för att må ännu bättre och prestera bättre. Kan vara så att du har i din vardag mycket stress runt omkring dig. Och kroppen är egentligen helt suverän. Den klarar av väldigt mycket. Dock så behöver du hjälpa den om det är så att din kropp inte får någon återhämtning, inte får någon vila, utan om du hela tiden kör på i 1000%, då kommer inte kroppen så bra. Så där måste du hjälpa kroppen helt enkelt. Och vi har ett suveränt system inom oss. För att vid upplevd fara, om det är något som stressar en jättemycket. Exempelvis om du ska hålla tal framför människor. Eller om du har en företagspresentation. Eller om du ska teckna ett väldigt stort avtal exempelvis. Då förbereder kroppen dig för det som skulle kunna vara en fara så att du kan hantera den på ett bra sätt. Dina muskler spänns, andningen blir snabbare och pulsen ökar. Och det här är för att starta det som kallas inom den biologiska psykologin för kamp- eller flyktsystemet. Eller fight or flight system som det heter på engelska. Det är en jättepositiv funktion för den. Från början så var själva syftet, om vi tittar tillbaks till under stenåldern, hur vi fungerar vid faror då. Om det kommer ett farligt djur exempelvis mot oss, ett lejon exempelvis, så hände de här positiva sakerna att musklerna spändes och andningen blev snabbare och pulsen ökade för att du ska kunna fly därifrån eller om du ska slåss mot det där lejonet, stackars lejon. När du då har antingen slagits mot lejonet eller sprungit ifrån det, då kommer ju kroppen slappna av automatiskt igen och dina muskler slappnar av och du återhämtar dig själv. Själva pulsen sänks och andningen blir långsammare och lugnare igen. Dock, som du ser på bakgrundsbilden här, så är ju vi kanske i situationer idag där det inte är lika lätt att liksom välja mellan att slåss eller att fly från någonting. Och i det här läget så kanske det blir att vi möter utmaningen, men efter utmaningen så blir det ingen sån här fysiologisk reaktion i kroppen att vi slappnar av. Utan det kanske snarare blir att vi fortsätter att spänna musklerna och kroppen blir aldrig riktigt återhämtad helt enkelt. Många av oss kanske till och med går och drar upp axlarna utan att veta om det. För att göra oss redo att kunna fly. Och går man kring så här länge, om du då inte hjälper kroppen att arbeta bort den här onödiga spänningen i kroppen, då kan det leda till sådana här problem som huvudvärk och värk i kroppen och problem med magen. Så du har en jättestor nytta att faktiskt börja fokusera på din kropp. Att lära känna skillnaden mellan en spänd och en avslappnad muskel helt enkelt. Och det är det man börjar med också inom den mentala träningen. Själva grundträningen brukar vara i 4 veckor. Och från vecka 1 till 2 då så brukar man börja med just muskulär avslappnings- eller spänningsträning. Då lär man känna skillnaden mellan hur det känns i kroppen när en muskel är spänd och när den är avslappnad. Och det är ju en stor fördel att lära sig känna den här skillnaden, för då vet du själv om din kropp är spänd och hur du kan göra för att slappna av kroppen. Och det här är någonting som du kanske kan använda per automatik när du har lärt dig den här grundträningen. Men du kan alltid återkomma till den här grundträningen med ljudspåret om du känner att du behöver det. Och det är egentligen bara till att klicka igång själva ljudspåret så kommer du få en guidning som du kan följa helt enkelt. Så du behöver egentligen ingen förkunskap, men det är bra om du inte blir störd och att du kan sluta dina ögon och antingen sitta med rak rygg så att andningen fungerar bättre eller ligga ner så att du slappnar av ännu mer.
Så det här är första steget som sagt. Och när du har lärt kroppen känna den här skillnaden mellan den spända och den avslappnade muskeln, då jobbar du på att just sänka den här grundspänningen i kroppen och du återhämtar kroppen bättre. När man har gjort de här stegen då, så kommer du till vecka 2 till 4. Då jobbar man med att kunna arbeta med avslappningsträning, alltså mental avslappning. Då använder man sig ofta av visualisering, alltså bilder som får en att känna något speciellt inom dig som gör att du slappnar av. En vanlig bild kan exempelvis vara som finns på ljudspåret här. Att man får ta sig till exempelvis till en strand man har varit på och få fylla sig de känslorna man hade när man var på den där stranden. Så att även fast det inte sker i verkligheten, så använder man sig av de känslor och upplevelser man hade just där och använder det för att kunna slappna av där i nuet. Och egentligen så kan man använda den här tekniken även utan ljudspåret när du väl har tränat in den. Så fort du får en minut för dig själv, så kan du bara sluta ögonen och tänka dig tillbaka till den platsen för att kunna slappna av mentalt. Så grundträningen som sagt, totalt 4 veckor. Du kan ju när som helst gå tillbaka till grundträningen om du känner att du vill repetera någon. Antingen den muskulära avslappningen eller den mentala avslappningen. Skulle det vara så att du tycker att det här var intressant att träna mental träning, alltså grundkursen med mig, så uppskattar jag om du klickar på att du vill prenumerera på min YouTube-kanal och att du ger mig en like. Och jag tänker, när det finns 1000 prenumeranter på kanalen, så tänker jag att jag gör en vidareutbildning i mental träning. Men det gör jag bara om jag ser att det finns ett intresse för det här. Jag önskar dig lycka till med din träning. Det är ett viktigt steg som du tar för att du ska kunna må bättre och prestera bättre. Och för att du ska kunna, på engelska, be your real self helt enkelt. Lycka till! Ha det så bra!